Tjena, Nico här och idag är det Call of Duty 2, Team Deathmatch, Stalingrad. Grymt! COD-serien kör jag nu igen. Det var många som ville det. Så nu ska jag välja PPS så här. För att det är det grymmaste vapnet. Det är fan bättre än UMP:n. Skulle UMP:n och PPS mötas i nustid, skulle fan PPS:n mangla sönder UMP:n. Och där kan jag få skit för. Ja, kolla här. Jag börjar med att få en kill. Det betyder, alltså, om ni såg förra videon jag gjort, så ser ni nu hur jävla mycket bättre jag har blivit. Jag har blivit riktigt awesome här. Och nu tänkte jag ska in i traktorhuset här som är i mitten. Men av någon lustig anledning så laddar jag om och faller ihop. Då kom jag på efter typ 5 sekunder att ja, jag måste byta lag för att det var out of balance in teams. Jävla skit. Så nu har jag MP40, vilket är ett hemskt dåligt vapen på det här spelet tycker jag. Men det är grymt. Grym på Day of Defeat, eller är det tvärtom? Det är tvärtom. Jag dör. Och jag försöker febrilt fortsätta få kills. För jag vill inte gå minus den här gången. Jag är så van vid i vanliga fall. Så att... ja, jag letar kills nu. Och... ja... jag får inga. Jag springer in i folk men ingenting händer. Utan nu bestämmer jag för att nu ska jag byta till min shotgun som jag är bäst på. Men jag failar och trycker på change team. Vilket jag får göra om. Och sen byter jag till trench gunnen. Jag vill inte spela med den här med så jag tar självmord här. Men det gör ju ingenting. Så nu är jag igång. Nu är jag pepp här. Jag har min trench gun. Och ni kommer se hur jävla bra jag är med det här vapnet. Faktiskt nu. Titta. Snygg killa. Man skulle kunna göra ett montage på 5 minuter bara med den killen i olika färger och... shit. Ja. Jag försöker... Jag ska gå in om ruinerna här borta. Här brukar det sitta Wookies och liknande. Jag såg att en teammate blir död där borta och jag ser att han springer bakom lådorna. Så jag ska kasta en riktigt awesome granat. Och kolla hur bra den är. Perfekt granat. Nej, han drar ju därifrån så att... men han får ändå en. Jag får ändå in killen. Det är bra. Så att nu har jag fått 3 kills. Vilket är jävligt bra. Och vet jag som rommer här på ett annat. Man slipper dessa jävla UAVs, helikopter och skit. Utan det här är bara liksom springa runt och döda. Och det tycker jag är jättebra. Nu är det bara skills som gäller. Om man inte kampar, för då kampar man helt enkelt. Jag springer upp och killar upp i taket där. Jag trodde att han var en hamster eller något. Kolla. Längst ner på listan. Grymt. 3-6. Ja. Jag har varit riktigt awesome resten av videon. Så att jag fortsätter köra på det stuket. Och ta upp min Luger för den är grym. Nej. Hur ska man kunna se vad fan man skjuter med det vapnet? Kolla på den. Kolla på den. Jävla skitvapen. Jag är så trött. Det blir ett montage med det vapnet. Och så fastnar jag i dörren och dör av en granat. Ja, jag lovar nu att det kommer komma ett Luger-montage. Det kommer bli riktigt awesome. Jag fortsätter här och det kommer en jävla massa granater. Jag ser honom, jag skjuter, han dör inte om mina vapen svävar. Grymt. Nu är det dags för att gå in i ruinerna igen. Det var lite svårt med uttal. Här sitter en sprängtanks. T-34 heter den, va? Rättar man mig fel. Och jag springer och slår i luften för att hålla mig i form. När jag inte får tillräckligt mycket kill så måste jag ändå hålla mig i form liksom. Jag ställer mig på en tanks och hoppar ner för att få en snygg kill. Men granatregnet dör mig. 4 granater kastar han in killen. Vilket as. Vid det här laget så börjar jag nästan ge upp. Jag försöker ta mig upp för den här trappan. Jag ser en kille där uppe. Jag skjuter. Ingenting händer. Och han dödar mig. Det är PSO. Och nu såg han att han sprang upp där uppe nu. Så att ni kommer få se honom igen alldeles strax. Ska vi se vilken jävla... förlåt. F-I-T-T-A han är. Det är sådana killar som förstör det här spelet. Sluta med det. Här har vi en rolig sekvens också när jag får in en jävla massa hitmarks med shotgun. Ingenting händer. Och den här killen han vänder sig, han tänker, ja, den här killen är inte jag döda. Jag låter han döva en granat. Och det gör jag också. Schysst kille där. Ja. Karl den 12:e har vi där. Coolt.
Nu jag kastar lite granater här. Tänkte lite random nades är aldrig fel. Studsade tillbaka så det var helt värdelöst. Kunde spara den till ett bättre tillfälle. Men fienden har stuckit iväg och är någon annanstans. Så att jag möter mina teammates här istället. Och jag försöker ta mig runt. Här borta för en kille så jag tänker. Lugen. Men han blir nya skjuten av Karlen 12. Fan också. Ja. Jag försöker gå ryggen men där har mina teammates redan rensat. Så att jag går in i tanksrummet och där får jag faktiskt in en kill. Grym kills också. Grym kill, inte kills. Fan vad jag har problem med att prata. Fel på mig. Ja, här får jag min andra kill. Och där slutar klippet. Kom ihåg han som satt och kampade uppe innan. Var alldeles text för att se honom. Och efter det här rage quittar jag. Ja. Och ja, ni får själva se här. Shit alltså. Nico out.